Porsche kvar bara. Nej, nej, nej. Fuck, han förstörde hela gymmet. Jag tröttnar aldrig på det här ljudet, men det här ljudet kan bli bättre och det vet vi allihopa vid det här laget, eller? Jag måste sätta upp den här jävla kameran så att säga. Gott folk, välkomna till den här video. Jäkligt kul att ha er, så må bra. God morgon, god morgon, god morgon. För mig blir det så i alla fall. Det här är en video som jag kallar för en svett och sunk-video. Många har frågat efter såna här typer av videos väldigt, väldigt länge. Och för som inte hänger med i banan så har jag då gjort väldigt, väldigt mycket liksom random, alltså gymvloggar eller bara random shit. Nu på senaste tiden har det blivit väldigt mycket större videos, mer planerade videos. Som är jätteroligt att göra också, men det har varit så extremt mycket frågor nu på senaste tiden. Bara, Sampe, kan inte du bara göra en sån här, en gammal klassiker. Du och grabban, ni drar och gymmar, käkar burger och bara löka liksom. Jag fick faktiskt en fråga här igår på Snap här av Axel. Var inte rädd för dina sunkvloggar heller. Det brukar vara banger. Ser man det? Så det som sker idag helt enkelt är att jag vaknar upp, käkar frukost och jag startar kameran. Ingenting planerat, vad fan som helst kan hända i videon. Jag tror inte det rent spontant sker sjuka, sjuka grejer. Men man vet aldrig, vi får se vart dagen tar oss. Just nu ska jag möta upp Cornelis, vi ska då gymma, vi ska testa ett nytt gym. Vi kommer snacka lite mer om det sen jag möter upp Cornelis. Så länge kan vi väl öppna upp det här taket. För det är jävligt varmt då, här sitter jag med en hoodie liksom. Nu är det faktiskt sista dagen i augusti. Imorgon börjar väl hösten, eller vad säger man? Nej, ingen aning. Ni får jättegärna tumma upp den här videon, prenumerera på kanalen om ni är nya, ni kan den som vanligt. Och så får ni inte gärna skriva om ni vill ha såna här videos eller om vi ska sluta med det helt. Jag har ingen aning, alltså jag gör ju det bara för att ni ber om det. Och jag ska vara ärlig med att säga att jag tycker det är jävligt kul att bara starta kameran och filma dagen och det som händer, det händer. En vanlig dag i mitt liv skulle typ kunna se ut som, ja men den här dagen kommer vara helt enkelt. Och jävlar, ser man mig här då? Hallå? Åker in mörk skogen nu. Tjena kingen! Jo man, jo man, tjena, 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 tjena. Hur är läget? Det är bra, det är bra. Han lever. Han lever för er som inte vet. Idag ska vi svettas, har jag redan sagt det. Nu tågar vi. Nordic Wellness har ju några så här lyxgym som heter typ Grand Fitness tror jag. Och de öppnar upp ett nytt sånt där Grand Fitness gym i Stockholm för typ en månad sedan ungefär. Som ligger i Fridhemsplan och det ser jävligt lyxigt ut. Och men det ska vara lyxigt liksom, det ska vara nice som fan. Och jag har ett Grand Fitness kort så jag tänkte att vi testar det idag. Cornelis har inte det men vill ha sig på plats. Vi vill då kolla om det här gymmet är så bra som de säger att det är. Och det kan vara kul att testa något nytt gym för vi kör allt där ute på Värmdö bara hela tiden. Kolla, där är bra grej. Nu ligger jag i fordon, så trycker jag på drive-grejen och så trycker jag på efficiency. Nu drar bilen, nu rullar bilen på 4 cylindrar istället för 8. Så nu drar bilen ungefär lika mycket som min A7 gjorde, ganska exakt. Alltså den drar typ 0,8 milen. Vilket är jävligt nice, men lägger jag i sport och allt sånt där, då blir det fucking galen och drar hur mycket som helst. Så nu åker vi snålt här kingen. Nu är det för du tankar typ ja. Så här, tankar 16 gånger typ. Nu ringer Benjamin från Gotland som vann min börjarfinaler. Tjena kingen! Good fucking morning! Good fucking morning man, hur mår vi? Ja, det var bra fan, alltså, det var helt jävla skitsat. Vi stod uppe vid DJ-borden och alltså, det var så mycket jävla brudar, man fick bara skyffla ner dem liksom. Jag var typ så här en bodyguard, jag känner ju han DJ, för jag slaggade han hela. Ja jävlar, det var fan kul. Jag och Cornelis är på väg till stan och ska gymma lite nu. Och sen efter det tänkte vi dra till BAP och käka lite. Så vi kan ju linka då. Ja, alright, ses där då. Ja men det gör vi kingen, ha det gött. Tjena, hej. Benjamin, fucking legendar alltså. Ja, nej men det är det som händer. Fan vad kul, det ja. Hej på er, nu fan drar vi gymmar. Fan vad nice. Bra. Hej. Bra, hej. Okej, då har vi gymmet. Nu måste vi bara hitta en parkering. Alltså okej, det är någon jävel som ringer mig random här. Okej, nu kör vi. Hej, det är Brink. Hejsan. Ja, tack, hej. Det var jävligt spännande. Ja, nej men vad fan händer alltså? Nu har vi hittat ett PA-garage här. Ja, men det lyser ingenting där uppe, så menar som vi får in där. Nej, det verkar vara lite nyss. Ska vi köra en... Vi drar en Jolonimo som jag kallar det. Så nu är det riktigt Jolonimo. Ja. Det här är kaxigt. När man ser... Jag tror man till och med kan ha någon annan så här skön view. Jag ska se om det är... Kolla här. Man får till och med se RS-bilarna liksom. Ser man, det är samma, jag tror dock inte jag har de fälgarna. Jag har inte det här silvriga, men det är så RS7 där. Okej, då ser vi hur nära vi står kanten där.
All right, nu drar vi fan och tränar. Nu drar vi tränar, nu är vi framme. Fan vad kul det här ska bli. Jävligt mörkt. Okej. Okay. Omklädningsrummet. Det är väldigt litet. Alltså det är fräscht. Men det är... Bastun igång. Det där är det som jävla. Ja, det är extremt varmt. Nej. I receptionen hade de handdukar och grejer som jag såg man fick låna. Så det var lite lyxigt. Jag glömde faktiskt handduk. Ja, du gjorde det. Så jag kanske faktiskt går och nyper tag i den där. Men rent spontant när jag kom in nu så det såg nice ut. Det är fräscht. Det är så jävligt fräscht faktiskt. Jag är ombytt och klar. Jag tror jag kör det här som jag har under. Nej, det är bra. Jag ska visa er lite nya plagg från Gymshark som jag fick hem faktiskt. Det här fick jag också hem. Men jag kommer visa massa kläder från Gymshark i den här videon tänkte jag. Så det är så här pre-pump tröja liksom. Pump cover. En pump cover, exakt. Jävlar vad varmt det är. Det är sjukt varmt. Det är sjukt varmt. The plan for today är att vi ska köra armar. Och lite axlar. Armaxlar. Vi brukar mima om det på Cornelis och kör armar och axlar. Jag kör egentligen alltså. Det är min favorit liksom. Så jag tog med mig lite period här i en påse. Nu får ju folk säga att jag tycker lite vad de vill. Det här kan ju vara exakt vad som helst. Ja. Men jag kan lova det här är PBO. Och det är två stycken överfyllda skopor. Så det borde räcka. Det där är till oss båda då? Ja. Mm, men det är bra. Fan, jag saknar de här PVO-tiderna, stå om klädsrummet och bara konstiga PVO-er och bara gå ut och bara skrika på gymmet liksom. Vad fan? Jag har ingen aning om man klämmer i sig liksom. Det gör så här. All in. Det här är nästan lika bra som mitt... Som din tratt. Min lilla tratt som jag hade. Okej, nu får vi avgöra vad som blir helt här. Så kan jag, nu kör vi på det. Alltså jag har ju druckit en Nocco idag också. Ja, du har gjort det, det har inte jag gjort. Ska jag köra min kurs då eller? Men kör det. Ja. Fan tjejer, ja. Jag får ta en Nocco sen också. Ja, okej, kom. Det är tyngre spärsiga by the way. Så vad är det för boll? Traver. Boll i en påse. Så nu är det då. En skopa. Persika. King Kong. Nu kör vi lite armar och lite axlar. All right. Okej. Jag måste se bra spontana reaktioner. Sjukt. Du, det hänger nice. Två guldfiskar där borta på väggen. Två guldfyrar. Sen där uppe var det två fladdrande fåglar uppe i luften liksom. Nej. Så, jo. Vad fan. Man kan ha någonting för djur här. Alltså det är faktiskt fräscht här. Men det är inte jättestort alltså. Nej, det var jävligt litet. Det ska vara mycket större. Ja då, men för jag vet att de har ett sånt här i Göteborg som ska typ vara jävligt maxat. Jag har inte varit där, men hur som helst, vi kör lite uppvärmning här på bandet. Värmer upp lite, blir lite svettiga, lite varma. Ni kan den som vanligt, jag kan den också. Jag kan den, 18 löpning, 4,5, 100 kals. Det här är skitkonstigt. Alltså det är verkligen random. Det är såhär när ni var i England. Eller hur? Vad the fuck? Här, stäng mig. Åh, blå vad tung den här dörren var. Shit, känn! Ja, kingen lugnade. Men det var ju rejält! Och det ekar enormt här. Alltså den här kör alla grabbar. Vill du ha stora biceps, då är det bara... This is the way. För att få påpeka det, med vikterna. Men om man ser det här i det här ljuset. Men alltså, alla vikter här är sprojtans. Ja, alltså, jag har inte sett så här många fräscha vikter. Jävligt fräscha. Oj, vad trippy. Det är en spegel. Ja, nu jag märker det också. Jag bara shit. Men det är typ så här orange sken här nere. Vi snackade om det, att det här är lite så här Mike Thurston gym liksom. Ja, verkligen. Det är här han hade hängt liksom. Men det är fräscht. Det är jävligt märkt. Jag vet inte vad jag tycker om att det är så här mörkt och typ... Ja, men så här rött och typ orange ljus. Man vill gärna ha typ... Inte vitt, men du fattar, alltså så här, det är lite liksom lite, så här. Ja, men jag fattar vad du menar. Du ser ju, så här ser det ut nu, kolla. Jag ser orange. Ja, jag är fan orange här alltså. Det är lite nice, men jag fattar ändå vad du menar. Mm, det här ljuset är typ det man vill ha. Det här är fräscht ljus. Det här är betydligt mycket bättre. Ja. Här ser man ju liksom veins. Ja, exakt. Och en fisk. Jävlar, man är så nöjd. Åh, så fräscht. Shit, vad fräscht. Och de är olja till och med. Jag har aldrig sett såna här maskiner. Nej. Aldrig sett såna här. Bruna maskiner. Ja, men man säger. Läder, brunkläder. Jag tror det här är säkert så här tillval på Technogym. Att man kan ha sånt handläder. Dock, jag ska vara ärlig. Technogym. Ja, det är Technogym liksom. Det är... Inte de bara... Ja. Här har vi birds. Här har vi till så här klassaskål. Ja.
nice. Det låg ett hopprep här inne liksom. Det här är lite random hörna. Ja, det är lite random hörna. Okej, nu har vi gått igenom typ typerna som hela gymmet. Ja, vad ska vi säga. Det är jävligt fräscht. Men jag tänker att vi drar ett pass nu. Nu tränar vi, kör lite B-rollar, lite musik, allt möjligt. Och så drar vi en utvärdering efter att vi har tränat klart vad vi tycker i helhet. Så lägger vi en ärlig review. Vi är så klart. Bicepsmantan nu tycker jag. Knut skorna. Skorna ska knytas. Men vad känner du rent spontant nu då? Rent spontant känner jag så här. Vill du få stora biceps? Vill du få bäst kontakt i biceps? Och du frågar mig. Jag ser inte att det här är det rätta. Men det är alltså stång curls. Det kan vara att du curlar med en sån här. Eller så kan du köra en skivstång. Smälla på lite vikter. Eller köra utan vikter. Och nu kommer jag för mycket hit för det här. För att det här ska man bara köra marklyft med eller squats. Men är de här lediga, helt ärligt, det är fan okej. Fan, det är ingen här ändå liksom. Låt oss köra. Jag tycker den här. Den här sorten stång. Ja, de är jävligt nice. De här är curvade också. Ja, exakt. Det är det. Så det är jävligt nice. Vi fortsätter med bickor tycker jag. Så får min pump cover grej flyga när som helst, tänker jag. Ska vi varna gymmet då eller? Alltså det är inte jättemånga här. Men det är typ två pers här. Vi skulle kunna säga åt dem att det är... Ni varning. Ja, vi får då en varning att jag kommer sitta av med det alltså. Oj, alltså jag spände min vänster och tryckte på den jävla vänster när jag körde såhär. Så det är så jävla ont. Det känns som jag skulle gå. Oh no man. Bickan gick härifrån dit. Ja men den gjorde verkligen det. Den bara... Den bara piska mig här. Dags för lite trickor. Det blir väl att man körde på här eller? Jag fattar inte det. Nej inte heller. Det är jättekonstigt. Det är lite weird. Så vi kommer börja med alltså vanliga triceps. Man känner såhär repen helt ny också. Fan vad nice. Ja riktigt gott. Nu kör vi en typ av superset variant. Vi behöver få in triceps och biceps i det här. Så vi kommer köra här. Vi kommer gå över till andra sidan. Och köra till bickor. Nu har vi ett problem. Vad dör för? Den har ju gått sönder kring här. Hur är det för dig? Fuck, jag har förstört det jävla gymmet här. Nu förstör det här mitt set. Vet du vad vi gör? Det var inget kul. Jag går och ber om ursäkt sen. Sitter det jävligt konstigt? Jo, det svävar. Nej, men så ska det inte vara. Nej, men du ser där. Vikten är... Här, vi gör så här. Nej, du ser här. Den här, kringen. Ja, annars skulle vi doppa. Här ser ner. Fast oh, den här är låst. Den här svävar i luften. Här, bättre ljus här. Vad fan är det som händer? Jag vet så du kör superset, det blir inte så jävla ja, super. Ja, men nu var det ingen superset alls här. Nu kör du 100 stycken här. Minst. Kom igen då. Okej. Vi tar inte köra axlar också. Det hinner vi inte. Det blir inga axlar då. Jag vet inte, Benjamin som ringde förut. Vi lovade dem att käka förut. Klockan 1 skulle vi ses och käka. Klockan är 1 nu och vi är fortfarande på gymmet. Så det blir bickor och trickor då. Och that's it. Vi hinner fan inte med. Alltid såhär varje vi. Det är bra. Det är bra. Det är bra då. Berätta nu. Okej, Kings. Det jag gjorde nu, det var att jag fixade den här. Kolla. Den lever nu. Den lever nu. Så ni behöver inte komma hit och tro att vi har förstört grejer. För det har vi fan inte gjort. Eller kanske, men vi lagar det. Så nu. Vi fixar det igen. Ja, det är alltså mina damer och herrar, ni kan börja kalla mig för Byggare Bob, för jag började pilla på den här igen. Nu har jag den här också. Alltså lol. Alltså vart är mitt pris för det här? Ja men du förtjänar någonting. Alltså jag vet inte om vi filmade förut, men den här var ju också paj liksom. Den här förstördes ju. Mm. Den lagade Cornelis. Och så skulle jag köra den här nu, för den var också paj. Så, men Kåre fixade det. Så nu kan vi köra. Nu kan vi egentligen köra här. Nu går du till den här. Jag får bara tacka och bocka. Ja, men vet du vad? Jag skickar... Det här Grand Fitness-grejen, en faktura på typ så här. 300 000, så kan ni tacka mig sen. Hjälpkan-variant. Så här, ligger ni på marken. Alltså, det roliga är att den här tar faktiskt ganska bra.
All right, and we out. Helt ärligt, om vi ska ha en liten summering här nu, vad vi egentligen tyckte om gymmet. Vi börjar med mig och vad jag tycker och tänker. Jag tänker så här helt spontant, att det är absolut en av de bästa gymmen som finns i centrala Stockholm. Det finns förbättringsområden. Alltså jag och Samuel, vi gillar ju liksom det här när det ska vara lite rough och det är så här old school gym och det är... Lite hardcore liksom. Lite hardcore gym liksom. Problemet är att så här, för det första, det finns inte många bra gym i Stockholm. Och i stan finns det absolut inte många bra gym i Stockholm. Så här, gillar man det stilrena och liksom modernt gym, då är det här 10 av 10 liksom. Och jag kan tycka det är nice till en viss del, men jag föredrar fan lite mer hardcore och mer bam bam. Lite så här källare under marken och det är så här mörkt och det är så här man sliter och slänger vikterna, man bryr sig inte riktigt. Nej. Det är så här, man tar vara om maskinerna. Men det har sin charm med det också. Nu till en helt annan grej. Nu kliver vi ner i ett parkeringsgarage här där jag inte betalade för att stå. Så vi får väl se om vi har fått en ostskiva av den här mannen. Den här mannen kanske har slängt en skiva på mig nu. Alltså om jag nu inte har fått den bort. Och då ska jag säga, då ska jag berätta lite fakta på honom. Det är vackert, du slapp den. Snyggt, kingen. Alltså, det är det som är grejen. Om du är ett parkeringshus, speciellt i stan, det är typ inte värt att betala parkeringsavgiften. Alltså såhär, jag skiter i så många gånger. Jag har aldrig åkt på den. Parkeringsvakterna, de går hellre ute på gatan i stan och kollar efter om det är någon som har pejat eller inte, än ett parkeringshus. Jag lovar det. Det är 100%, det tror jag också. Jag kommer säkert åka på den nu, och då får jag fan göra det. Men, det är så fucking dyrt att stå i parkeringsgarage i stan i Stockholm. Alltså det är helt sjukt. Så jag bara skiter i att betala när jag står i garage. Och jag åker aldrig på den. Men på gatan, alltså om du skiter i och pejar där. Direkt. Ja, nej. Men jag startar om min lur för att den nätet funkar inte. Jag fick jäslet nu. Jag vet inte vad koden är. Det där är inget bra. Det där är inget bra alls. Nej, jag har ett försök kvar bara. Nej. Du kan inte, nej. Nu får du vänta, nu får du chilla lite. Ja, men vad gör jag då? Avbryt okay. Eller? Ja, nu då. Nej, men jag trycker bara på avbryt. Nej, du kan inte ringa någonting. Nej, har jag nät då? Du har nät? Nej. Nej, då inte. Bra. Alltså... Fuck, bro. Det här var inte bra. Alltså, vänta, vad? Ibland får jag sådana här helt efterblivna hjärnsläpp. Jag startar om min telefon och skriver den här PIN-koden. Säkert 5, 6, 700 gånger liksom. Men nu bara... Nej, nu vet jag inte. Nu vet jag inte. Alltså, det är så jävla humor. Samen prövade samma kod 2 gånger och man har 3 försök. Alltså, vem gör det? Men för vem prövar jag måste ha skrivit in fel kod, tänkte jag. Men det gjorde jag inte. Nu är ett försök kvar. Jag vet inte vad som händer om man failar här. Men nu kör vi bara. Så här. Jag har skrivit in fel PIN-kod på min telefon 2 gånger. Jag startar om den. Jag har fått hjärnsläpp. Jag vet inte vad min PIN-kod är. Jag har ett försök kvar, sen dör jag. Vet du om jag... Kan man se någonstans vad man har för PIN-kod? Det är på det här SIM-kortet. Jag vet inte vart den är. Jag vet inte om jag har minne, men jag har skrivit in min PIN-kod i anteckningar, tror jag. Så jag kan komma in och se den i alla fall, ifall jag inte kommer in på SIM-kortet. Jävligt smart. Men Theo, vad händer ifall jag skriver in fel nu här? Kan jag åka till en Telia-butik och du får ett nytt, eller? Jag skrev till Emil på DM här. Och jag bara, tja! Samuels lur håller på att fucka ur liksom. För att förklara, vi ska träffa upp Emil Stegfält nu. Det var det som var grejen. Jag snackar man på min telefon fuckar ur och bara, bam, Emil står och väntar på oss. Men jag kan inte nå han för min telefon är borta. Ja. Så Corey skrev till han på DM. Ja. Och så svarar han så här, han bara, eller jag skrev så här, bara, men skicka adressen så åker vi dit. Han bara, jag märkte att Samuels lur fuckar så... Han fick så här gröna sms tillbaka. Man skickar adressen nu så det är skitbra och vi är typ framme om 5 minuter. Emil, where are you at, bro? Hur är läget? Jävlar! Tjena! Dynamic Sport och RS, då är det så här. Då är det här, då är det okej liksom. Okej, men annars låter det ingenting. Nej, alltså kör jag typ efficiency, då är det en knäpptis. Då är det som min A7 va? Men den här färgen är ju jävligt nice också. Jag håller med. Det är... Helt rätt. Jävlar, vilket bra kör. Ja, men tack som fan. Jag har ett försök till på min PIN-kod. Jag har skrivit in PIN... Jag började starta om min lur för nätet bara så att fungera. Och så bara fick jag en blackout när jag skulle skriva in PIN-koden. Och jag bara, vad fan är det liksom? Nej, så du vet inte. Nej, men jag har ett försök kvar. Det är ju väldigt likt din gamla liksom. Fast, både jag och nej. Fast liksom alltså, det är nästa nivå. Det är det. Alltså man känner att den här bilen är liksom nästan typ tyngre på något sätt. Alltså mer robust typ. Och typ panoramat, taket, alkantaran. Alltså det är så jävla mycket grejer. Det är det. Det är mycket, mycket lyxigare. Ja. Men din förra var ju fint spesad också. Så att det är liksom... Ja, jo, men det var den. Men den här är bättre. Den här är lyx. Men det sjukaste var, alltså turbon lät typ mer än avgassystemet när du kom.
Alltså, ja, så jävla cool. Ja, ja. Fan att de ska att de inte ska låta någonting. Så jävla tråkigt. Alla nya bilar. Det är... Ja, det suger alltså. Men det här med maxvarv också, det är jävligt tråkigt. Ja, 3000 varv liksom. Man kan väl få bort det, men då måste man ju optimera och hålla på. Ja, det är det. Jag vet inte fan hur mycket man vill pilla alltså. Okej, nu är vi på Kungsgatan. Nu ska vi in på Telia. Nu ska vi in och springa och kika. Ja, vad som går att fixa. Emil sitter kvar här och vaktar. Så det var på back för en timme så. Tack för den. Vi drog en riktig full parkering nu. Mitt på gatan. Ja, mitt på gatan. Det var ju jättetråkigt faktiskt. Ja, det var ju bara. Okej, så här, det var så jävla lång kö här inne så det vi pallar inte. Men jag frågade han en snabbis. King som vaktar bilen alltså. Tryck på knappen. Pinkoden på bilen eller? Jag kan inte pinkoden på bilen. Okej. Okay. De kunde kolla upp det men det var för lång kö. Exakt, det var skitlång kö. Om när jag skrivit fel pinkod 3 gånger, då ska man skriva in PU-kod istället. Och den PU-koden kan de ta fram det till mig. Så därför tänker jag att jag testar ett sista försök med pinkoden. Nej! Okej, okay. Ange PU-kod. Ja men här är ändå 10 försök. Alltså hur fan dum får jag vara? Alltså helt ärligt. Det roliga är om du kommer på din kod nu, efter. Alltså jag vet att det är någonting alltså åt det hållet. Alltså så. Spikkoden också? Nej, det har jag ingen aning om. Nej, du har det har jag ingen aning om. Då får du ta det. Alltså fuck alltså. Absolut, klaga och så vidare att jag står så här. Gör det. Men vi sitter där och äter. Vi har koll på bilen. Och så fort någon av de här flyttar på sig. Och då byter vi till en parkering där. Så simpelt är det. Jag tycker att det är kommunens fel att det inte finns fler parkeringsplatser. Ja, så att det är liksom så här, klaga inte på oss, klaga på dem. Ja, jag håller verkligen med. Nu kör vi in på den här rackaren. Okej, vänta. Vad händer nu? Nu är det lite... Nu vart det väldigt snabbt här. Ja, jag snackade med Nino så här då, så att... nu sitter jag på vatten. Första gången för mig. Jag kommer från Gotland, det finns inte någonting som är närheten av det här. Av det jag smakat alltså har det varit. Alltså helt galet. Så här har vi ett i början. Skål på er. Ta din del där. Analysera smakerna nu. Tänk efter. Nu är han jury. Ja, exakt. Helt plötsligt är han med juryn. Ja, för som inte hänger med här. Alltså, Benjamin vann ju hela börjatävlingen, hela finalen och allting. Och nu ska han testa min börjare. Ja, alltså det jag älskar med den här, att smakerna är... Alltså det är karamelliserad lök och den här jalapeno och korianderdressingen. Det som är så jävla bra, att köttet, brödet och osten är alltså top notch. Så att den är... Jag kan säga att det här är fan en 9 av 10. Man kan aldrig få 10. Okej. Okay. Ja. Men någonting jag tycker saknas här, det är crust. Ja, jag håller med dig. Det kan vara det enda. Men alltså, den är otroligt jävla god. Det kan man inte sticka med stålen med. Nej, men alltså, jag stekytan var ju bra. Men alltså, förutom stekytan. Någonting lite så här. Ah, krispig. Ja. Vi behöver hans jalapeno. Nej. Friterade kalottelöken. Kalottelöken. Ja, där har vi den. Han var på vindarbörjan liksom. Han ska bara ge oss receptet. Emil ska testa vet på början för första gången. Samtidigt som jag ringer Telia här och försöker fixa min PU-kod. Det är så jävla nice med filmen när man käkar. Ja. Vad jävla gött det var. Den är lagom spicy liksom. Eller hur? Det är helt perfekt. Man behöver liksom dricka direkt efter. Nej. Alltså, du känner fortfarande smaken liksom. Det var jävligt fint. Jag är ju ingen expert. Jag käkar ju fan burgare dock. Alltså vänta, jag har plats 45 i kö. Vet du vad, jag orkar. Vi tar förbi sen istället. Ja, vi gör fan det alltså. Alltså jag är ingen expert, men jag käkar nog 1-2 burgare i veckan. Men det var jävligt fint. Tycker du mycket bra då alltså? Ja. Och där tycker jag det diffar väldigt mycket från ställe till ställe. Verkligen. Kock som är där och sånt. Alltså den här är ju underrated. Alltså många frågar alltid mig när jag beställer den här på. Och lägger upp bilder på den. Vad fan är det här? En macka liksom. Men det här är då pastrami. I den här mackan. Det är riktigt nice. Det roliga är, vad sa vi i bilen på vägen hit? Eller på vägen till att hämta Emil? Vi bara, ska vi käka en sallad? Ja, en sallad sa vi. Men alltså, vadå? Det här. Det här är Gains också. Det här är Gains. Alltså, Gains are made. Jag är sjukt stressad nu. För det första. Jag har en parkering som är sjukt olaglig. Du kan förmodligen få en bot när som helst. Samtidigt som jag inte har ett simkort. Jag har ett simkort jag ska ut till. Folk kan inte ringa mig eller smsa mig. Jag inväntar några samtal. Folk blir undra vad fan jag gör. Samtidigt så var jag en timme försenad till BAP. Vi skulle vara med de här, Benjamin och grabbar. Och käka. Så det är bara stressig jävla dag alltså. Jag sitter i mina gymkläder och har inte ens duschat på gymmet liksom. Men det här är en vardag i mitt liv. Välkomna. Kolla här. Där är en parkering. Har du fått en ostskiva? Ska vi se. Nej. Ska vi se. Exakt. Fint här. No cheese. Har någon kört in med mig? Nej. Nej. Hur mycket jag betalar för det här?
Noll. Nu måste vi då till en telebutik, fixa min telefon. Jag ringde dem där inne, kundtjänst och allting. Jag kom till en teknik-support, Nisse, och han kunde inte hjälpa mig. Jag ringde vanliga supporten, det var 48 personer i kö. Och jag bara, nej, jag åker till en butik istället. Jag har stress. Nu frågan, åker vi tillbaka till samma butik? Nej, nej, för fan. Tjena, kingen. Tjena, tjena. Nu ska du hjälpa mig här. 100%. Trycker där. Ringer du 112? Nej, det är inget nummer. Det är inget nummer. Han tänkte typ jävla högt. Du skulle kunna säga vad som helst. Han gör det. Jag kommer göra det. Välj en ny PIN-kod. Okej. Okay. Och nu ringer din lur. Känner att du vill göra det. Hallå? Yes! Tack som fan. Tack som fan. Vi känner Vicka för den. Vicka för den. Han hjälpte mig. 100%. Jag drog till Telia Kungsgatan. Alltså det var så mycket folk och jag bara gick in där. Det är för mycket folk där. Och jag bara, fuck. Fältan som gäller. Fältan som gäller. Exakt. All right, du. Tusen tack. Ha det bra. Ha det bra. Ja, men tack för riden. Man blev ju sugen på RSX. Vi får se vad man köper för något. Nice då. Nu drar jag. Ta hand om dig. Hej på dig. Vi hörs. Hejdå. Tja. Nu ska vi ringa Benjamin. Vi ska kolla på en Toyota Supra och Benjamins RS6. Det är fett. Hallå där! Tjena, tjena, tjena. Vart är ni? Har du kanske något att fungera eller? Vi sitter på bara. Ja, men nu får ni börja röra därifrån för nu kommer jag och vi är redo. Ja, men vi avslutar då. Kommer ni in till restaurangen eller? Nej, men jag väntar utanför. Ja, men vi kommer ut och så säger vi vart vi ställer bilarna så kan du glida ner. Ja, det blir bra. King Kong, bra. Tjena. Vi drar oss ut. Yes. Tjena, hej. Hej, hej. En jävla fin utsikt bak alltså. Ja, fan. Snyggt, kingen. Snyggt. Och han ställer också så. Vad är det för jävla led alltså? Ja, vad är det som händer? Den är kattig, den där supran. Den där är fet. Men låter någonting? Ja, då. Kan han ge lite då? Ni får betala hans ruta, säger jag. Alltså, jag tror inte att ni fattar hur många burgare jag har smashat för att få den här bilen. Alltså. Som sagt, jag drog hem den här bilen i fredags. Och så många timmar slit jag har lagt ner den här foodtrucken. Så att, nu sitter jag här med min jävla drömbil. Alltså. Det är... Ja, den är jävligt fet. Det ska du ha, alltså. Det ska du fan ha. Jag blir döver alltså, jag blir döver. Nej, sjuker du alltså, sjuker du. Tack som fan. Grattis ännu en gång. King alltså. Tack som fan. Det här är en Audi RS6, en C7. Det är då bilen innan din bil som du har köpt. Det här är ju en C8, så det är nästa generation. Det här är generationen innan. Maxutrustad, optimerad och mappad till 700 hästar. Miltech-system. Miltech-system, som vi kanske hörde. Borde väl dra sampe liksom, men det man vet ju aldrig. Vi får väl ta en jävla race någon gång. Det handlar om föraren. Ja, men vet du, kör man rakt fram, då är det plattan i mattan okay, som okay, gäller. Okej, all right. Vad har vi här då? Woho! Kolla den här. Fan, den är läcker, den är läcker. Han är ju bilfantast. Ja, sjuk bil alltså. Det där är också schysst. Motorn. Men vad, okej, hur mycket häst och skit är den här? Jag kan inte säga att det kommer. Original har han ju 330 på i motorn antar jag. Men nu är han bänkad till 441 på hjulen. Och det är fan 600, mycket för att vara i den här. Ja, men alltså, fattar du? Jag har 700 hästar. Han hängde ja, på jävligt bra. Ja, vi hängde på bra. P4. Ja. Det var ganska jämnt. Men det är för att den är så jävla lätt. Så du ser känner hur man sitter i sätet. Vad väger han? Alltså, vad fan? Men jag tror det är 1,4. Typ 1,470. Man sitter och gör liksom så här sjuka bilar liksom. Man sitter liksom bekvämt. Ja, men det är ju mycket BMW i den. Ja, och det ja, är det folk inte gillar. Vad står det? Z4? Ja, det är ju en Z4-plattform. Och ja. Liksom, så den mesta inredningen är ju BMW. Good morning people. It's a new day, it's a Friday. Och jag vet inte varför jag pratar engelska. Sen behöver vi en burk. Idag känner jag mig lite på det lila humöret. Så vi tar en lila burk. Lägger ni den i fickan. Tar upp lite protein growth.
Medan Gröt och jag sitter inne och håller på att bli klar, så tänker jag att vi kan gå och hälsa på våra andra vänner, om de finns här någonstans. Tjena konungar, är det bra med er? Ni är alltid här under och kringa. Hello Arnold, how you guys doing? Sitter och käkar lite yoghurt och fling och lite rice och lite konung. Hello, vart är de andra två då? Där har vi dig kingen. De här älskar verkligen att hänga under altanen. Det är helt sjukt. Så de är på gräsmattan också, men det är så här, så fort det är lite soligt ute, de vill alltid hitta skugga. Så de hänger jävligt mycket här under. Så därför tänkte jag att den här fjädern kan någon vinna. Så det är bara att skriva en kommentar i kommentarsfältet. Hej, jag vet att jag har vunnit den här fjädern. Så kommer jag... Okej, Arne, får vi se något kul då? Arnold, får vi se när du... Arnold, hallå? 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 Alltså, jag ser av någonting. Den här kammen bara hänger över halva huvudet liksom. Nu är det ingen kul längre. All right, nu har jag i alla fall sagt god morgon till dem. Shit, jag känner mig halvt döende själv. Alltså, nu vaknar som fan. Nu. Kingen kommit. Kom här. Jaha. God morgon, gott folk. God morgon på riktigt. En ocko på det. Lite koffein. Tweak the fuck up. Idag kör vi dubbla paket från Fofil. Kör äppelpajen med favoritsmak. Jättemånga som har undrat och frågat när det kommer nu gröt-smak ifrån Fofil. För er som inte hänger med i svängarna, så gör med i företaget. I delaktig i det, vilket är svinkul. Och vi håller just upp att ta fram en ny gröt-smak som jag tycker är sjukt grym. Jag vet att det är en smak som ni har frågat extremt mycket om. Så den kommer släppas ganska snart ändå, vågar jag ändå säga. Vi har inget planerat datum så, men innan året är slut, säger jag. Sen är det lite andra nyheter på G. Det har varit mycket liksom framskjutet på grund av väldigt mycket av inflationen. Priser på, alltså allt när det kommer till livsmedel har ju gått upp extremt mycket. Och det är inte bara livsmedel, alltså vi snackar ju typ allt i hela världen. Så det har varit rätt jobbigt, men det blir nog jävligt bra. Det finns mycket roligt att se fram emot, så kan jag säga. Men än så länge så fortsätter vi på äppelpajen. Finns ju yoghurt och choklad också. Sjukt nice det med. Aj. Ah, de här proteingrötarna finns faktiskt att köpa i flera butiker nu i Sverige. Vi har kommit ut i väldigt många mer nu butiker än vad vi fanns i när jag började snacka om det här, vilket är sjukt kul. Jag kan skriva en lista i beskrivningen på överallt det finns. Och skulle det inte finnas i din butik där du bor, så går du beställa på vår hemsida, fofil.se. Finns här på gymgrossisten och lite så också. Det här är ju en video som jag liksom inte riktigt vet vad som kommer hända. Jag tycker att jag tar fram kameran, filmar inte det som händer, det händer. Senast jag filmade var i onsdags, filmade ingenting igår. Hela dagen igår så det är bara möten och det hände inget speciellt. Jag drog och gymma på kvällen, körde ben. Sen streamade jag på kvällen, så det är så här. Nej, det vart bara ingen cam igår liksom. Och så blir det vissa dagar. Vad händer? Vi ska tvätta bilen. Återigen, det händer mycket behind the scenes att vi tvättar bilen. Men nu ska vi fan köra igen alltså. Det är det jag gör nu för tiden. Tvätta bilen. Tanka. Ja, det är, men alltså, varje dag är det någonting. Det är helt jävligt sjukt. Bilen igen. Grejen är dock, alltså lacken på den här bilen är jävligt bra. Om man jämför med typ en sån här svart. Alltså den smuts syns inte alls lika mycket på den här. Kolla, nu kanske den här ser typ, ja, men rätt clean ut liksom. Men går man nära så ser man att, ja, den är fan inte så ren som ni ser. Den är, ser man ens det här kanske? Jag vet inte ens om man ser det. Kolla på det här också. Vilket stenskott på rutan. Första dagen jag köpte bilen. Så jävla tråkigt. Men berätta, vad har vi här till då? Vi har lite produkter från Tearshine. Jävla kings alltså. Ja, riktigt jävla koning. Här har vi en avfettning. Vi har använt ganska mycket redan liksom. Alltså jag tycker de här namnen på de här burkarna är så jävla roliga. Den här har vi inte använt faktiskt. Det är en alkoholisk avfettning. Precis, det är det. Men typ, vad heter det? Typ de här. Relive. Vänta, vilken är det som har... Vart har vi den här Apex liksom och grejer? Purify S. Här har du en Apex Plus. Apex Plus liksom. Jag bara garvat av den här, jag tycker det är så kul. Det är coola namn. Och beskrivningen är så rolig. Apex Plus skapar en otrolig värme och djup till alla sorters lacker. Men den är framförallt... Tvätta bilen bara... PS kan före användas som torkstöd. Jag tycker de skriver lite roliga beskrivningar ibland på vissa. Det är jävligt kul. Men det är bra produkter. Vi tänkte som sagt tvätta biljäveln. Jag backar upp min bil tänker jag. Okej, kör vi. Alltså varför, jag fattar inte, det är alltid nya katter på den här tomten varje dag. Hello King Kong, how are you? Jag vågar inte klappa den, massa säkert skabb på sig. Har den inte skabb på sig? Ja, men vad gör den här katten här? Vem ser den ens? Jag lovar, det är nya katter varje dag. Sen är det rådjur, det är älgar, det är grodor, det är paddor, det är grodyngel, det är örnar, det är höns, det är... det är ett jävla sår. Alltså skit i Skansen, kom hit istället.
Benjamin, hans RS6, han stod ju framför mig och höll på att rabba och skit. Så kolla vad som hände. Flög ju fucking King Kong på bilen. Båda sidorna. Båda sidorna. Plus att det sitter en Vladimir på i-et där. Och han måste han försvinna med. Han får en sån där på sig. Fucking nice, eller hur? Den är så jävla bra. Nu börjar det regna, gott folk. Det är så jävla waste alltså. Det känns waste att tvätta en bil när det börjar regna. Men jag tror ändå det är bra ändå. Alltså så här ligger till. Att jag dog lite snabb tvätt idag. Min polare har ju en tvätt och rekond firma liksom. Han har tillsammans med en kemist har tagit fram sjuka bilvårdsprodukter säger han. Så han sa skita ner din bil så in i helvete så kommer du till mig nästa vecka. Så ska vi tvätta sönder din bil. Både interiörmässigt och exteriör. Så nu har det bara en clean tvätt liksom. Det är så här, det är fredag. Jag tog det som en rutin. Varje fredag tvättar jag bilen. Och solen sken precis förut så jag tänkte bara vi gör det liksom. Jag känner mig som Marcus nu. Du vet så här, tvätta bilen i varje bil. Men vart det ändå okej liksom. Gott folk, som ni har tjatat helt jäkla sjukt. För er som inte hänger med nu, jag brukar alltid öppna massa lådor på min stream, på min Twitch, där jag livear typ varje dag, går in och kollar by the way. Lådor, jag menar CSGO-lådor, case opening. Kasper, blir man bättre av CSGO-skins, knivar och så vidare? Ja, man blir bättre. Du har ju skins, det är lite finare. Du får ju fusk med skinsen. Exakt. Så den här snutten just nu i samarbete med Hellcase, ni hittar en länk till sidan i beskrivningen. Och det här är då en hemsida där du kan öppna lådor och få skins till dina CSGO items. Så det här är väl lite, det är liksom väldigt CS-relaterat. Jag vet att det är många som inte hänger med i banan nu, men jag har gjort extremt mycket videos på den här sidan och jag har öppnat så mycket lådor i hela mitt liv. Andra sidor också, in-game i CS och massa grejer. I slutet här nu kommer jag köra giveaway på massa skins. Vill ni se vad det är för skins så kolla kvar på hela segmentet här. Och vi kommer ju iväg jävligt feta grejer. Vi har $2,973.39 på sidan. Och om du vill öppna en gratis låda, 18 plus by the way, då loggar du bara in med Steam på hemsidan. Och glöm inte att använda länken i beskrivningen, för om du bara söker på hellcase.com på Google så kan det komma upp en scamlänk och man kan råka logga in där och ditt konto kan bli hackat. Det hände ju den här raggan faktiskt bara för några dagar sedan. Det hände mig också när det kom till en annan sida. Jag råkar logga in på en scamsida, så använd länken i beskrivningen så är det helt safe. När du är inne på sidan så loggar du in med Steam. Du trycker på refill. Exakt. Grön app där uppe. Du skriver in promocode V2 och trycker på apply. Bam. Nu kan jag inte göra det för att jag har redan gjort det flera gånger. Jag har redan gjort det en gång. Då får du $0.70 gratis. Du kan öppna lite cases för. Och det finns flera cases som du kan öppna. Det finns flera case battles du kan joina och köra mot andra. Ni ser här. Det finns case battles på $0.20 och $0.25 och så vidare och så vidare. Och nu tänker jag att vi slår på stort här och vi kör väl igång. Så Kasper, jag tänker att du får börja. Vi kör riktigt big ball här nu liksom. Big ball. Alltså jag såg en låda här som var lite kul. Men den var ganska, alltså det var en liten guldfisk där så att okay. Säga. Vi går upp här. Jag tänker skolan, den har ju börjat nu för alla young kids som fortfarande går där lite längre upp. Lite längst upp. Där har vi back to school. Back to school. Nu ska vi köra 10 stycken back to school. $70. Nu kör vi. Okej. Vi la 70 dollar och vi fick skins för $48. Ja, det är lite tråkigt. Det är lite back. Man kan ju få shards när man öppnar låda här. Och shards betyder att det är som en bonus när man öppnar låda. Det är vissa lådor som har det här. På de lite dyrare lådorna så finns det till och med till exempel shard på Howl, Dragon Lore och så vidare. Jag har 3 av 4 i shard på Dragon Lore, 3 av 4 i shard på Howl. Jag har 3 av 4 i shard på Dragon Lore och Howl i typ 1,5 år. Jag tror den sista liksom 4 av 4 är så jävla svår att få. Vi testar och hämtar den då. Ska vi köra 2 stycken, fuckan lång. Åh fy fan, 800. 800 bananer. Bam, nu kör vi. Får vi mer? En Pfizer, att den är battlescard, Det här är fan inte kingen. Fast vänta, vill du ha 800, vad får vi skins för? 1463!
Aj, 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 aj. Fan. Det var handskarna. Ja, det är handskarna. Det är vajs. De är svindiga. Jag visste inte. De är battlescore. De kostar 1068. AK gick vi minus på liksom. Schyssta bananer, schyssta bananer. Ja, men jag tänker att vi jobbar lite för shortsen här. Ja, exakt. Tänker diamanten eller? Exakt. Var inte feg. Var inte feg. Jag är inte feg. Ja, men vi kör. Ja, nu kör 25 cases fem där. 5 däremot så här, 930. Nu kör vi. $930. Alltså, får vi inte någonting för 930 nu? Okej, okej, okej. En är spikad bra. 1127! Okej, vi gick back på allting förutom en kniv. Den där som räddade. Den räddade allting. Den räddade allt. Okej, så mycket profit var det inte. Vad var det allt kostade? 930? Vi fick för 1127 och vi köpte för 930. Ja, jo, okej, det är bra. Det är någon sjuk case på att man skulle kunna göra. Alltså, ibland finns det är så big baller som kliver in här och kör sådana 1200 dollar case battle. Så grej. Jag gjorde en case battle en gång. Alltså, det som var på typ 1500 dollar. Det var tre pers mer än. Och jag vann med typ såhär bara... Men var inte det några år sedan? Nej, men typ 1,5 år sedan. Ja, och vann skins typ 3,000 dollar. Helt sjukt. Helt sjukt. Ni som såg den livestreamen, ni såg det. Tro mig, jag går så ofantligt mycket minus ibland. Alltså, det är helt sjukt. Så man vinner inte hela tiden. Absolut inte. Så är det. Eller vinner och vinner. Alltså, så här. Det är exakt som att man lådar i CS typ. Fast det här, det finns helt annan typ av lådor här. Vi kör 2 tigertottar då. 380 dollar. Bam, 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 bom, bom. Let's go. Oh, den här styr rätt kan man. Vad kostade det? Vad la vi för pengar? 380 tror jag. 380. 462! Snyggt där, kingen! Fan, vad dyr. Sen har de ju också så här daily free, så du, varje dag kan du öppna en gratis case, om man ska säga det. Och då kan du få någonting på free här liksom. Vi får se vad vi hämtar idag. Idag hämtade vi 0,02 free balance. Och sen för varje låda man också öppnar så får man war tags, som det heter. Jag har 304 war tags just nu. Och då kan du öppna, ja men typ här, en Helix. Vi är inte på Liseberg, men man skulle nästan kunna tro det. Vi öppnar 2 stycken. Då är det 1% chans att få sån här fin AVP. Som vi tyvärr inte touchar idag. Idag får vi 2 UMP Gunsmoke. Prince! Den där jag öppnade här på laptopen mitt på Åre torg för typ 2 vintrar sen. Och den var fin mot mig. Men idag tror jag inte den är lika fin. Classic Dive 200 någonting. Ja, vi backar på den. Vi backar på den. 154, lådan är 211. Det är inte vad som finns bra när man backar. Upgrade. Just det. Kan man upgrada? Vi kör upgrade den då. Okej, 154 dollar. Vad ska vi köra? Ska vi köra till 300 eller? Ja, nu kör vi dubbla en. Vi dubblar här. Höger eller vänster? Alltid det, höger eller vänster. Höger bicka. Höger bicka är alltid störst och det är alltid höger bicka man langar. Så vi kör. Den träffar kingen, snyggt! Just for fun, ska vi lägga in, kan man inte lägga in, man kan lägga in massa skins här. Vi tar en äcklig digel, för den vill ingen ha ändå. Så, och så ska vi försöka få upp det här typ 500. Okej, 500 dollar. Vi ska hämta en black laminate. Så, 31% chans, höger eller vänster? Och du får kolla den här. Okej, jag kör left side då. Okej, 176 dollar till 504. Du får kolla den. Ah! Nej! Det är så nära, det är så nära! Ja, det är fan close, det är close. Och jag fick 1769 Vortex som liksom så här, förlåt liksom. Jag vet, den dyraste casen är ju den här, Ruby Cherry. Den kostar 450 dollar, den dyraste på hela spelet. Ska vi köra en sån? Vi kör en sån. For the people! Fan. For the people! Du måste en peja här, du måste... Det här är inte bra. Jag kanske... Jag kan ingenting om handskar. Nej, det var inte jättekul. Men grejen, de är bättre så jag tänkte för att de hade varit typ ett steg upp. Ja, det är sant. Vi började på 2900 dollar någonting. Vi är på 3544, så vi är fan... Vi är ändå liksom... Ja, vi har gjort skön profit liksom. Jag hade dock velat gå för en till diamond bara för att kolla alltså, om vi kan hämta den här charden som vi verkligen vill ha liksom. Bom, bam, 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 bam. Kör vi. Ja, de här är skitdåliga, vi gick back. Vi gick väldigt mycket back. Okej, 119. Ska vi då en King Kong på de här eller? Vi spelar den, vi tar en Deagle. 51% chans. Borde träffa tycker jag. Den gör ju tyvärr inte det. Nu ska jag göra en grej här. Jag kan göra en giveaway på sidan. Och den går till så att jag create giveaway. My giveaways, YouTube. Så jag kommer göra en giveaway på hemsidan just nu. Som ni alla kommer kunna gå med i. Om, nu ska vi bara se här. Sista september avslutas den. 0000. Och så ska vi lägga in lite priser. Jag lägger in AK Fire på en battlescard. Handskarna. Och jag lägger in en digel. Så här har vi priser för 797 dollar. Ad price. Så du måste använda min kod V2 på sidan. Plus gå in på min Twitch. Bara trycka på den en gång via länken här i giveawayen. Lämna en follow också, gör det. Och sen är du klar. Och som ni ser här, giveawayen är klar om 26 dagar, 7 timmar, 47 minuter och 41 sekunder härifrån då helt enkelt. Och det här är en giveaway som är igång just nu. Sen tänker jag att alla bara som kollar på den här videon, jag kommer köra en giveaway för er här också. Då tänker jag att vi ger iväg, alltså jag vill gärna behålla någonting också. Det är nice med skins liksom. Så jag tänker så här, jag kommer ge iväg den här Tigertotten. Vi ger iväg. Den är fet. En Silhouette Knife Tiger Tooth ger vi iväg. Värde 330 dollar. Det behöver vi göra för mig i giveawayen. Kommentera
din Steam-länk, alltså din, hela din Steam-profil, namn, kod, allting. För det har varit lite problem när jag kör sådana här giveaways förutom tidigare och folk har vunnit, jag ska söka upp er och jag hittar inte er. För att det finns andra som heter samma sak som er, så antingen länkar du profilen eller så skriver du väldigt tydligt, skriver typ vilken level det är, vår profilbild och vem kod. Och en friendly kod. Exakt. Du måste ha öppen profil också. Precis. För er som inte hänger med, jag streamar CS och typ allt möjligt kul, alltså i princip varje dag, jag live typ 2-3 timmar. Och vi kör CS och vi öppnar cases där också ännu mer, jag ger iväg knivar här och där, det är lite knockoflag som flyger höger och vänster också. Så kom in på Twitchen, vi är skitkul där, länk i beskrivningen, annars twitch.tv/sampev2. Vill ni ha mer Hellcase? Fan, skriv det. Jag vet att alltså, det är den vanligaste frågan, tror jag, senaste halvåret. När kommer nästa HC-video? Vi gjorde ju alltid det 2016, 17, 18, 19 och allt det där. Sen var det en liten paus med det. Vi hörs och vi ses. Nästa video kommer bli jävligt nice. Också ett announcement till folket här. September månad just nu. Vi kommer räcka en sjuk jävla trip. Alltså vi kommer en galen resa nu. Vi drar iväg i mitten av september. Vi är borta 2 veckor. Det kommer komma så feta videos här framöver nu. Så subscribe inte, så gör det. Det är riktigt, riktigt feta grejer på G. Jag tänker inte nämna mer än så. Jag vågar nästan säga att 2 veckor. Ni har oss framåt. Utomlands, det är väl det vi kan säga. Ja, utomlands. Och det här är inget, vi drar inte till Marbella och sippa på en drink i Puerto Banos. Fuck det där. Det här är, vi ska lite ha gruppen, ja, det tänker vi. Lite finare. Feta grejer kommer komma och det är bara, ni har något att se fram emot. Jag vågar nästan säga det. Så tack på er, vi hörs och vi ses. Hej.